Jesu Kristi Nazarens namn. I Jesu Kristi Nazarens namn. Och om ni håller med, då kan ni säga amen. Amen. Och säger ni amen och så säger ni hej till någon som sitter bredvid och så slår ni ner. Och se till att inte sitta för bekvämt. Tack till lovsångsteam. De kan väl få en applåd också. Apropå You are good. Först jag kom och tänkte på när vi sjöng där You are good, good. Vi upprepade två gånger. Var den här filmen med Jim Carrey, Bruce Almighty. Good, good. Jag vet inte om jag kunde härma den där. Det här var vilka distraktioner jag håller på att kämpa med i lovsången. I fredags, vi har haft en bön och fasta vecka här i församlingen. Och jag ska säga, jag har inte fastat sådär totalt under veckan, men jag har ätit lite mindre än vanligt i alla fall. Och så på fredag kväll skulle jag bryta det här som var som drog iväg på Max. Och då hade de ju några riktigt goda alternativ där. De hade ost- och baconburgare. Och sen hade de en sån här vegetarisk variant, halloumiburgare. Då tycker jag också, det är gud, tänkte jag säga, båda två. Men jag tyckte att man kunde toppa det där. Jag tänkte, det finns något bättre än de här. Så jag gick fram till kassan och bad att få en kombo. Alltså en vegetarisk burgare med bacon. Och sådana saker. Och det fick jag. Och det var fantastiskt gott. Så varför säger jag det här? Jo, vad vill du helst ha? Det som är gott eller det som är bäst? Jag behöver inte ha den. Ja, tack ändå. Vad är det du helst vill ha? Det som är gott, det som är bra eller det som är bäst? Bäst. Är det fler som vill ha det som är bäst? Om ni får välja alltså. Ja, så är det för mig. Jag kommer ihåg när jag var liten, läste någon sån här sagoberättelse om någon figur där som hittade han kom in i någon grotta, det var någon troll där och så fanns det ett rum med en massa brons i. Hur mycket som helst. Och så gick han längre in och fanns det ett rum med en massa silver i. Så gick han ännu längre in så fanns det ett rum med en massa guld. Och första rummet då plockade han på sig en massa brons. Hela fickorna, alla liksom inne i strumporna, tänkte sig kalsongerna och allt det han kunde. Och så gick han vidare och så såg jag silver, det är ju mer värt. Så då plockade han ur allt brons och så plockade sig full med silver. Och så gick han nästa rum och sa, här finns det guld. Så då tömde han allt silvret också. Och så plockade han sig helt full med guld. Och det är ganska smart nu, för guld är värt mer. Det är bättre att komma ut med fullt med guld än fullt med silver, även om silver också är bra, eller hur? Min predikan idag, den kommer handla om, nöj dig inte med det som är bra och gott när du kan få det bästa. Och vad är det då som är det bästa? Fel fråga. Vem är det som är det bästa? Det är Jesus. Det var inte så svårt för er. Aldrig varit med på quizkampen och det var i en kyrka så hade ni tagit det på en gång säkert. Ni förstår att vi är här, då ska det vara Jesus som är det svaret. Men ibland så säger vi det, ja det är Jesus. Men är det verkligen i våra liv? Har vi reflekterat över vad det faktiskt betyder och så vidare? Det finns en snubbe som heter Paulus och han skriver i Filipperbrevet kapitel 3. Då rabblar han upp en massa saker som han har gjort som är bra. Jag tror att jag tog upp det här bibelordet förra gången jag predikade på 1631 också, men då får ni det igen för det är så bra. Och så säger han, allt det här som har vinst, som har meriter, som har bra för mig, det räknar jag som kodynga. Nej, så står det inte. Förlust, avskräv. Och jag kastade på skräphögen för att vinna det som är långt mer värdefullt, det som är långt mer dyrbart. Och vad är det? Jo, det är att få lära känna Jesus Kristus, min Herre. Ibland tror jag att vi kristna tänker så här. Ja, vi ska slänga allt dåligt på skräphögen. Vi ska göra oss av med allt det som är destruktivt i våra liv och sånt. Och så ska vi tro på Jesus och följa honom. Men Paulus är mer radikal än så där. Han säger, allt det som var en vinst för mig räknar jag som skräp.
Allt det som var bra, allt det jag kunde slå mig för bröstet med, allting som var gott, det har jag kastat på skräphögen. För jag vill få tag på det som är långt mycket mer värdefullt, och det är att få lära känna Jesus. Och kraften från hans uppståndelse. Och Paulus, han är till och med så radikal som han säger, jag vill till och med bli lida tillsammans med Kristus. Han tyckte att lida tillsammans med Kristus var en del av det bästa. Jesus är bäst. Varför då? I Bibeln talas det om att hela Guds fullhet har tagit sin boning i honom. Förkroppsligats i honom. Kolosserbrevet 2:9. Hela Guds fullhet har tagit sin boning i Jesus Kristus och förkroppsligats i honom. Tänk er, hur stor är Gud egentligen? Hur mäktig är inte Gud? Han som har skapat hela universum. Och det är inte lite. Egentligen bara för några årtionden sedan så trodde man att vår galax, Vintergatan, var den enda galaxen som finns i universum. Och den innehåller ungefär 100 miljarder stjärnor sådär. Men så skickar man upp ett teleskop i rymden som heter Hubble, och så börjar man få lite bättre bilder än de vi kan få här nere på jorden. Och så tänkte man så här, bara på ett försök, så riktade man Hubble-teleskopet mot en fläck på stjärnhimlen som var helt svart. Det var inget där. Och så lät man den zooma in där, jag tror att det var under 10 dagar eller någonting sånt. Och den lilla fläcken som man zoomade in på, det är lika mycket av stjärnhimlen som om du hade stått och tittat på den genom ett sugrör. En sån liten del zoomade man in på med det här teleskopet. Och så lät man exponeringstiden ha sin gång, tänkte jag så här. Och så när man kollade på den här bilden, då hittade man i bara den lilla fläcken som är stor som ett sugrör på stjärnhimlen, 10 000 galaxer. Av ungefär samma storlek som våran, med 100 miljarder stjärnor varje. Gud är enormt stor, han är större än allt det där. Tänk dig nu att allt Gud är, allt Gud har, all Guds kärlek, all Guds kraft, all Guds storhet, all Guds makt, den har förkroppsligat i Jesus. Den har tagit sin boning i honom, i hans kropp. Så när Jesus vandrar omkring här på jorden, så är Gud själv som går omkring. Det är power liksom. Det är kraft. Människor blir förvandlade där han gick omkring. Helade. Demoner skriker och vill inte ha något att göra. De bara drar när han säger till dem. Människors liv blir förvandlade därför att Gud själv går omkring på jorden. Det finns ingenting som är högre än Gud. Det finns ingen som är mer fullkomlig än Gud. Det finns ingen som är så god som Gud. Det finns ingen som är så kärleksfull som Gud. Det finns ingen som älskar dig så mycket som Gud. Och allt det är förkroppsligat i Jesus Kristus. Han är bäst. Nöj dig inte med det som är gott. Eller det som är gott i dina ögon eller i andra människors ögon. Det står så här på ett ställe i Bibeln när Jesus pratar med en kvinna vid en brunn. Och bara det var ganska otänkbart på den här tiden, att han som en judisk lärare och man skulle prata med en kvinna vid en brunn. Men de sitter där vid brunnen, och naturligt samtalsämne kanske vid brunnen där på den här tiden var att prata om vatten. Så de pratar om vatten. Och så säger Jesus så här: var en som dricker av det här vattnet blir törstig igen. Men den som dricker av det vatten jag ger honom ska aldrig någonsin törsta. Det vatten jag ger ska i honom bli en källa som flödar fram och ger evigt liv. Jesus är inte bara bäst för att han är Gud, för att han är det högsta som du kan föreställa dig. Utan också för att han är den enda som kan tillfredsställa dina behov och dina begär på djupet. Och det har att göra med att du är skapad för honom. Allt annat som är gott och som är bra enligt vår mänskliga standard, det är tillfälligt. Det håller bara ett tag.
Men när du får dricka av det här vattnet som Jesus ger, bildligt talat, när du har fått uppleva relationen med honom, då är det en källa i dig, säger han, som kommer, det blir mer och mer. Det bara växer inom dig. Det är ingenting som du måste fylla på utifrån. Därför jag gillar att ni faktiskt sjöng dig istället för mer av dig här. För att vi har, om du är kristen så har du Jesus redan. Det är bara så att dina ögon, ditt sinne, ditt hjärta behöver öppnas för hur fantastiskt mycket du har i honom. Han och endast han kan tillfredsställa dina djupaste begär, dina djupaste behov, din djupaste längtan. Och det Jesus gör när han kommer till jorden, det är att lösa egentligen ett problem som vi människor har. Och många religioner och även många kristna tänker att det här problemet är i första hand ett moraliskt problem. Vi har syndat, vi har gjort det som är fel, vi har ljugit, vi har stulit, vi har tänkt något ont om vår svärmor. Eller något sånt. Och allt det där är synd kanske enligt Bibeln, att man gör saker som är fel. Men ibland så gör vi det, även i våra kristna församlingar, vi tänker att det bara är det här det handlar om, det är ett moraliskt problem. Och så blir det liksom väldigt mycket en fråga om hur ska man leva, vad är rätt och fel och hit och dit. Och det är bra att tänka hur man ska leva, och Bibeln är en fantastisk bok för att vägleda dig i det. Men det problem som vi djupast sett har, det är ett relationsproblem. Människans djupaste problem är inte ett moraliskt problem, utan det är att vi har en bruten kontakt med Gud som har skapat oss. Och du är skapad för gemenskap med Gud. Du är skapad för att vara i honom. Och när den kontakten är bruten, så leder det till en massa andra saker också, som vi skulle kunna kalla för synd alltihopa. Jag tror, utifrån min egen erfarenhet, utifrån vad jag läser i Bibeln, att den djupaste meningen i livet, jag vet inte om jag funderar på det någon gång, vad meningen med livet är, men den djupaste meningen i livet tror jag handlar om, eller är kopplad till, relationer. Vart hittar du det som känns mest meningsfullt i ditt liv? Jag skulle vilja våga säga att det är relationer med andra människor. Om du är kristen så tänker jag relationer med Gud också, det är helt rätt. Men i relationer, därför att jag tror att vi är skapade för relationer. Vi är inte först och främst skapade för att hålla lag, liksom hålla trafikregler och göra allt rätt hela tiden. Vi är i första hand skapade för att leva i gemenskap med Gud och i gemenskap med andra människor. Amen. När den viktigaste relationen är bruten, då får det en massa andra konsekvenser som inte är bra för oss. Så när Jesus kommer, så är det det han fixar. När han dör på korset, när han tar på sig våra synder, så gör han så att Gud kan få kontakt med oss människor. Jesus dog inte på korset för att du ska kunna gå till kyrkan, halleluja. Han dog inte heller för att du ska sluta svära och dricka te istället för något annat. Utan han dog därför att han älskar dig och han vill ha en personlig, intim gemenskaps- och kärleksrelation med dig. Och därför Jesus dog. Och det är en relation som du inte ska tänka när det är koncentrerat till här i kyrkan. För jag menar, vad ska du göra i kyrkan? Då ska du umgås med andra kristna. Det är därför vi kommer tillsammans. Du ska tillbe Gud, vi kan tillbe Gud också, det är fantastiskt. Men vi kommer tillsammans för att vi har gemenskap med varandra och Gud. Men din relation med Gud, det är någonting som är tänkt att pågå hela veckan. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag också. Det är det Jesus har dött för dig för. Det är det han har betalat priset för att du ska få komma in i. En daglig, intim, personlig relation med honom där du hör hans röst. Där han får leda dig in i många spännande saker och äventyr. Därför att det kristna livet, det är egentligen Jesus. Det kristna livet, det är att följa Jesus. Att vara där han är. Att vara med i det han gör.
Det handlar inte om vad du ska göra för Gud, utan det handlar om att du får vara med och se och vara en del av det Gud gör. I dig, för dig, genom dig, i andra människors liv. Och det är spännande. Det är liksom exciting, vad säger man? Det är, ja, ni förstår. Det är ett spännande liv att få leva med Jesus och få vara med och se. Tänk dig själv vad möjligt när ni går omkring och tänker så här: titta här vad jag gjort till Gud, ska jag visa upp för honom. Ungefär som en katt som kommer hem med en råtta och lägger på altan och så här, titta vad duktig jag är. Du kan inte visa upp något för Gud, det Gud vill ha i ditt hjärta. Han älskar dig. Men du kan få vara med och se vad han kan göra. Du kan få vara med och se hans under, hans tecken, att han förvandlar liv genom dig. Att han talar uppmuntran, kärlek, tröst genom dig till andra människor. Att han helar någon genom dig. Och absolut det mest fantastiska av allting, att du kan få vara med och leda någon annan till Jesus. Att de också får upptäcka en fantastisk och underbar Julian. Och sen är det så också att Jesus, man säger så här, det enda som varar för evigt, det är det som är byggt på och av Jesus. Även i ditt liv. Det som varar för evigt i ditt liv, det som kommer hålla sig genom, även efter döden, när du står inför Gud, det är det som är byggt på och av Jesus. Det står i psalm 127 att om Herren inte bygger huset så bygger byggnadsarbetarna förgäves. Och det gäller ditt liv också, ditt hus. Att det som Gud inte har fått vara med och byggt i ditt liv. Och nu är det inte så här att han tänker göra dig till en helt annan människa. Utan det Gud vill renovera upp dig till, det han vill bygga i dig. Det är alltså den ritning han har, det är den ritning som han har haft för just dig. Speciellt unik just för dig. Ända sedan innan han skapade jorden. Innan syndafallet, innan människan tassade till det, så hade Gud en plan och en ritning just för dig. Och det är den ritningen han återskapar, nyskapar och så att säga renoverar dig till. När du blir en del av hans familj. När du får kontakt med honom. Och det Gud gör, det varar för evigt. Det som är gott, det som är bra, i våra mått, varar inte för evigt. Bara det som är byggt på Jesus. Och det är ingen förlust. Om du tänker så här, ja, jag har massa silver här. Jag vill ha kvar det här, alltihopa. Det är ingen förlust att byta åt alltihopa mot guld. Det är ingen förlust att byta ut det som är gott mot det som är bäst. Jag offrar så för Gud. Då har du missförstått det här. Om du verkligen får tag på Gud så offrar du ingenting. Du vinner allt. Och så blir du av med en massa skit som du inte behöver. Det är så man ska se det. Det kristna livet, det är Jesus i dig. Och han vill leva sitt liv genom dig. Till Guds ära. Nu lever inte längre jag, säger Paulus, utan Kristus lever i mig. Det är Kristus som vill leva sitt liv i dig, uttrycka sig genom dig. Och då är det så här, att när du förstår det, att det inte handlar om vad du ska göra, för det kan vara gott och bra, men det är inte bäst. Utan när du börjar leva i det Gud gör, det som är bäst, då försvinner alla ursäkter. Därför att nu hänger inte längre på din förmåga. Vi säger så här, följ Jesus. Om vi bara säger följ Jesus, följ Jesu exempel, var en lärjunge, allt sånt där, vilket är bra bibliskt. Men om vi stannar där, vet du vad vi kommer få? Då kommer vi få en massa kristna som kompromissar. Man kommer välja ut, okej, på det där området kan jag följa Jesus, på det där området kan jag följa Jesus. Men när det gäller att vänta med sex, då skiter jag i det, för det orkar jag inte. Alltså inte vänta med sex till himlen utan till äktenskapet. Något kul skulle jag ha.
Nej, så menar jag faktiskt inte. Vi har fantastiskt kul med Jesus. Sex är bara ytterligare en knuta, tror jag, som man låter oss njuta av. Ja, nu ska jag sluta filosofera om det. Men, alltså, vi blir selektiva i vad vi väljer att följa om vi tror att vi ska göra det i egen kraft. Det är det som är poängen. Och så börjar kristna bråka för att vissa tycker att det är det här man ska följa och andra tycker att det är det där man ska följa. Och så är man selektiva på olika områden. Så tycker båda att den andra kompromissar, och själva verket så kompromissar allihopa. Men när du rycker undan den där mattan och säger du ska inte göra ett skit själv, det är Gud som ska göra det genom dig, men du måste låta honom göra det, då försvann också alla ursäkterna. För då får du leva av hans nåd, av hans förmåga. Då kan du inte komma och säga jag kan inte, utan då får du komma och säga Gud, ja, jag kan inte, men du kan, varsågod. På det sättet går det faktiskt att följa Jesus helt och fullt. Om det är hans förmåga, hans kraft som du litar på och som du låter bära dig och göra verket i dig. Tyvärr är det också bara att vi ofta väljer det goda och det bra före det bästa. Vi nöjer oss med det. Och det är faktiskt så att det goda kan vara det bästas värsta fiende ibland. Jag vill gå tillbaka till det här som Paulus sa, men först vill jag säga det här också. Det är så frestelsen fungerar. När du blir frestad, det är ju inte direkt så att djävulen kommer då liksom och har satt på sig värsta masken med horn och det sprutar eld ur öronen på honom och ögonen och så bara liksom, nu ska vi... Kom med här så ska jag illa dig. Hur många som blir frestade av det? Det är inte så många. När han frestade Eva i syndafallet, så står det så här: kvinnan såg att trädet var gott att äta av och en fröjd för ögat. Trädet var lockande. Frestelser fungerar på det sättet att de lockar med det som är gott och det som är bra för att få bort dig från det som är det bästa. Det är bara det att det är tomhet i det. Det är inte evigt. Det tar slut. Det är inte som det här strömmar av levande vatten som bara blir mer och mer, utan det tar slut. Du måste fylla på mer. Du måste öka kickarna liksom. Så vi går tillbaka till Filipperbrevet 3. Paulus säger så här: jag har inte nått målet än, vers 12, men jag jagar efter att gripa det, eftersom jag själv har blivit gripen av Kristus Jesus. Om det är någonting som jag önskar och ber med den här predikan och det här mötet idag, är att du ska få bli gripen av Kristus, så att du får fokus i ditt liv. Och så att du kan säga som Paulus: jag jagar efter målet. Jag springer mot det som är det bästa, därför att jag själv har blivit gripen av Jesus Kristus. Och så fortsätter han och säger så här i vers 13: jag menar inte att jag redan har gripit det, men än gör jag. Och här kommer hemligheten. Här vill jag skicka med er. Jag glömmer det som ligger bakom och sträcker mig mot det som ligger framför. Och jaga mot målet för att vinna segerpriset, Guds kallelse till himlen i Kristus Jesus. Det jag vill utmana dig, oavsett om du bara är nyfiken på kristen tro eller har varit kristen länge. Är du gripen av Kristus? Har du ett fokus i ditt liv på det som är det bästa? Sätter du på dig skygglappan och du glömmer det andra och springer mot målet? När Jesus var med sina lärjungar, det kan man läsa i Johannes kapitel 16. Så i början av kapitlet så var det över 5000 människor, kanske ännu fler, för det står 5000 män, och de hade väl kvinnor och barn där också, som trängdes till Jesus och ville ha honom undervisa och se när han gjorde under och förmera fisk och bröd. I slutet av kapitel 6 var det bara de 12 kvar, för alla andra stuckit, för de tyckte att Jesus började prata om lite jobbiga grejer som har med det verkliga livet att göra. Och så de drar, och då
säger till honom, nu måste ni vara kvar. Han försöker inte manipulera honom att stanna, utan han säger så här, okej, ska ni också gå? Och då säger Petrus så här, Herre, till vem skulle vi gå? Du har det eviga livets ord. Med mina ord, jag har låst bakdörren och svalt nyckeln. Det finns ingen väg tillbaka för mig. Jag bestämde mig för att följa dig, Jesus. Och det får kosta vad det kostar vill, därför att jag vinner är mycket mer värt. Det är du som har det eviga livets ord. Du som bara för dig, det är det jag vill följa. Det finns så mycket som kan distrahera oss som kristna och människor. Så mycket som är gott, så mycket som är bra. Men se till så att du inte missar det bästa. För det är det allting hänger på i slutändan. Det är Jesus. Jag fick som en bild här innan, när jag satt och bad för den här predikan, att Gud vill liksom plöja upp lite fåror i våra liv här idag. Jag tror att det finns en hel del som man kanske vill plöja upp och rycka bort och rensa lite grann i våra hjärtan. Distraktioner som har växt upp, sånt som är gott och bra, sånt som kanske inte är så gott och bra också, men som har kommit i vägen för det han vill göra. Och jag tror verkligen att det är det han vill göra här då, nu när vi går in i förbön och ska fortsätta sjunga lite lovsång. Jag tror att han vill komma och plöja upp ditt hjärtas åker och rensa lite grann. Plöja upp nya fåror, göra nya saker i ditt liv. Så jag skulle vilja göra så här nu. Vi ska gå in i förbön på det här sättet, och jag vill helt enkelt bara att ni sitter där ni sitter. Och sen vill jag säga så här. Är det så att du behöver bön för just det här? Att du känner att det finns saker där du behöver få fokus helt enkelt i ditt liv. Du behöver börja bygga på Jesus, du har byggt på massa annat. Då skulle jag vilja att du, inför alla här faktiskt, ställ dig upp där du sitter just nu. Och sen ska jag be för er när vi fortsätter. Jag tror att det finns en poäng i att göra det som en offentlig bekännelse. Ja, jag vill följa Jesus. Jag vill släppa saker som har kommit i vägen i min relation med Gud. Så jag vill bara ge det tillfället just nu. Om det är människor här som känner att jag vill att du ber för mig. För just det här. Så kan du bara resa dig upp där du står just nu. Gud välsigne dig här. Snegla inte nu och tänk så här. Ja, nu är det många som står. Det kan jag också stå. Fundera själv. Är det här till mig eller inte? Jag vill inte ha massa folk som bara står upp för att andra står. Men om du känner att Gud jobbar på dig, att han gör någonting i ditt hjärta just nu, så ställ dig upp. Missa inte det tillfället. Och det är inte att du står upp som en grej, men det är någonting att bekänna inför Gud och andra människor. Det finns en styrka i det som vi ibland glömmer bort. När vi gör allting så hemligt. Herre, jag bara tackar dig för var och en som står just nu. Jag bara ber att du ska lösa här från alla bojor och band som håller tillbaka. Allting som stör, allting som ligger i vägen i kontakten med dig här. Jag ber att du ska välsigna var och en som står här i den här lokalen just nu. Tack för att du ser deras hjärta. Tack för att du ser deras längtan och står upp av en anledning. Och jag ber helig ande att du bara fyller just nu med din kraft, med din nåd, med din förmåga. Jag ber att du hela från sår och smärtor som har legat i vägen. Besvikelser som beror på att man har satt sin förväntan till någonting annat än dig här. Jag ber att du ska riva ner din lust i Jesu namn. Och jag ber att du istället ska bygga upp en förväntan och en tro på vad du kan göra. På din förmåga, på din kraft att verka det bara du kan göra i våra liv här. Jag ber att du fyller på med nåd, att du fyller på med din ande, att du fyller på med din kraft, att du fyller på med din kärlek här. I
Jesu Kristi Nazarens namn. Vi bara prisar och lovar dig för det just nu. Vi prisar och lovar dig för det just nu. Tack för din trofasthet, Herre. Tack för att du är så ljuvlig, Jesus. Tack för att det finns ingen som är så underbar som du. Tack för att det finns ingen som är så härlig, så skön, så ljuvlig, så fantastisk som du. Och jag bara ber att du ska röra även till de som sitter nu i bänkarna. Att du bara ska heliga ande röra vid hjärtan, röra vid sinnen. Uppenbara Kristus, uppenbara din härlighet, uppenbara din kärlek. Uppenbara vad det är du vill göra i våra liv, vad det är du har kallat oss till här. För du vill inte att vi ska vara några mediokra kristna som bara doppar tårna i din andes strömmar. Utan du vill att vi ska kasta oss ut mitt i strömfåran och vara med i det som du gör. Det är där den största meningen finns, det är där den största tillfredsställelsen finns. Det är där vi upptäcker vilka vi är skapade att vara från början. Och jag bara tackar dig för det. Jag vill att du ska resa upp en hel armé av människor i den här staden och det här landet som har bestämt sig för att svälja nyckeln och låsa av dörren och aldrig mer tillbaka gå från beslutet att följa dig vart du leder, Jesus. Jag bara ber att du kommer med kraft och styrka att göra det. Och jag ber för alla som känner sig att det kan inte jag. Grattis! Jag bara ber att du ska uppenbara din styrka och din förmåga att göra det i deras liv som de inte klarar. Jag tackar dig för att kapitulation och förkrosselse, det är den bästa platsen vi kan vara på just nu för dig. För det är då du verkligen kan få göra någonting i våra hjärtan här. Jag prisar dig för det. Och jag ber än en gång, heliga ande. Det finns människor som står här uppe nu som Gud kallar till att leda andra människor. Som Gud har lagt ner gåvor i. Du är tänkt att vara med och influera andra människor att följa Jesus. Och Gud kallar dig just nu till att bara sätta blicken på målet, på honom och köra. I Jesu namn. Nu ska vi fortsätta med förbön. Ni som står får gärna stå kvar, ni andra får ställa eller ni får sätta vad ni gör. Det kommer finnas förebeder här framme på sidorna. Och vi kommer sjunga lovsång och förbön. Du är jättevälkommen fram att låta någon lägga händerna på dig och be för dig om du känner för det. Så vi kan göra så att vi ställer oss upp alla upp så att folk får chansen att kunna gå ut i gångarna. Vill ni sätta ner så sätt er ner om några minuter när folk har fått chansen. Så bara öppnar vi upp nu för förbön här framme. Amen.